Herp derp. Precis fått man jävla brev av dig, kladd. Och tänkte öppna dem då. Får se vad det är för skit i dem. Har vi breven, kuverten, fan, och hans muster, allt möjligt skit. Men ska du vara dryg mot mig kan jag vara dryg mot dig. Så nu kan du sitta och titta på när jag bakar snus. Mums. Då är vi med det första då. Eftersom att det här ska upp på YouTube så känner jag inte för att visa mitt namn och adress. Tycker YouTube blir det bästa valet av sätt att ställa det på för att det är, ja, fuck, skitsamma. Dude, what the fuck? Två jävligt platta John Silva. Punkt. Gött. Tackar. Förlåt. Ja. Så fortsätter med nästa. Stora jävla fettfläckar över dem. Fan är det du skickat till mig nu? Stekt ägg eller? Hade tyvärr inte förvånat mig. Eller tyvärr, tyvärr. Jävla ordval. Valord, valunga. Kastruller i nacken. En påse chips från månens yttersta kant. What the fuck är det? Är det osten? Fy helvete vad filken är. Se om jag kan tända lampan. Mm. Vad har du den där jävla osten? Eller den osten jag skulle äta. Duktigt hård fan. Jag ska hålla mitt löfte och äta en bit av den. What the fuck. Alltså, den smakar ju fortfarande ost. Väldigt konstigt just. Kanske men... Den är ätbar. Okej, halvt ätbar. Nu fortsätter vi. Jag ska fan ha en bit till. Inget särskilt med detta paketet sådär. Alltså. Väldigt konstig smak på den här jävla osten. I love the internet, it is fun. Dude, what the fuck? En USB-kabel. Eller en converter. Okej, jag har en converter från standard USB.
Står ingenting, så jag skulle gissa på den USB 2.0. Och kommer inte jag helt ut och cyklar, så är det en mini B-kontakt i andra änden. Den tänker jag faktiskt inte äta upp. Dude, what the fuck? Nej. Vad ska vi säga här då? Är detta det stora paketet? Heja, Sverige! Woohoo! Utlandspaket. Returadress, upp och ner. Jag ska öppna det med jävlarna också. Jag flyttar lite på den. Så är det ändå. En och en halv på. En bok. Eller? Ja, men det är ju fan den. En bok skriven av Lukas mor. Eller Kladds mor. Undantagstillstånd av Annette Hagberg. Jag blev lovad ett exemplar av denna för ett tag sedan. Så det är faktiskt jävligt schysst att jag fått den. Tack som fan, Kladd. Se, där finns mer här nere. Det är det konstiga paketet. Sen inte en ostskiva till. Random fucking kylskåpsmagnet. Monster Word. Ja, tack. Empty. För kameran får inte fokus på detta nu. Denna bok handlar om hur en familj påverkas av en familjemedlem. Denna bok handlar om hur en familj påverkas av att en familjemedlem får en dödlig sjukdom. Den beskriver vågor av hopp och förtvivlan, läkarutlåtanden, resultaten av alternativ vård samt hur man får både förståelse och oförståelse av omgivningen. Ett vuxet pars relation påverkas också starkt av den ena partens sjukdom, vilket träffsäkert beskrivs i denna bok. Stark skildring, avskådat och naket, inget läggs åt sidan. Det är någon av, jag ska lyssna på medies kommentarer. Och här har vi